Och då har inte pengarna du skulle ha dem idag. Emil, jag lovar det här sista gången. Vi kan lösa det på ett annat sätt istället. Det har kommit sug kul. Håll käften och lyssna nu bara. Det finns den här killen Jimmy. Du vet exakt vem jag pratar om. Vad ska ni göra med honom? Det är antingen du eller han. Hämta bara ut honom till mig så är det kvitt. Redan gå. Det är stendöt här för fan. Jimmy? Molly. Du heter Molly på riktigt eller? Mm. Jag har stans sjukaste Molly. Den är helt pjör. Men vad ska du för en? En lax. Okej. Okay. Kan vi inte säga en röding? En röding? Driver du med mig eller? Okej. Men stannar du? Om jag köper eller... Kommer du bara ta mina pengar och dra? Jag kan stanna en stund. Okej. Men vill du följa med upp? Men visa vad du har. Så jävla tis. Jag ser inga pengar. Får jag krita? Börja denna gången. Krita, vilken planet du är från? Sluta vara så jävla tråkig. Kom igen. Fan vilka valpögon alltså. Vad svag man är. All right. Om det är rätt hand. Mm. Så bjuder huset. Okej. Okej. Okay. Mm.